tjejer. Lyssna noga på det jag säger. Ska du vara cool hela livet ut, så är det inte bara att se cool ut. Det måste komma inifrån. Det måste komma inifrån. Det måste komma inifrån. Det måste komma inifrån. Så koppla upp dig, säg inte nej. Ta emot det Gud har gjort för dig och mig. Direkt kontakt, precis som man sagt. Ja, ingenting blir omöjligt för Gud har all makt. Med Gud i hjärtat blir livet förändrat. Som om man har letat och hittat en skatt. Behöver du hjälp? Fråga Gud. Behöver du kraft? Fråga Gud. Vill du fortsätta vara cool? Koppla upp dig mot Gud. Killar och coola tjejer, lyssna noga på det jag säger. Ska du vara cool hela livet ut, så är det inte bara att se cool ut. Det måste komma inifrån. Det måste komma inifrån. Det måste komma inifrån. Det måste komma inifrån. Killar och coola tjejer, lyssna noga på det jag säger. Ska du vara cool hela livet ut, så är det inte bara att se cool ut. Det måste komma inifrån. Det måste komma inifrån. Det måste komma inifrån. Det måste komma inifrån. Så koppla upp dig, säg inte nej. Ta emot det Gud har gjort för dig och mig. Direkt kontakt, precis som man sagt. Ja, ingenting blir omöjligt för Gud har all makt. Med Gud i hjärtat blir livet förändrat. Som om man har letat och hittat en skatt. Behöver du hjälp? Fråga Gud. Behöver du kraft? Fråga Gud. Vill du fortsätta vara cool? Koppla upp dig mot Gud. Coola killar och coola tjejer, lyssna noga på det jag säger. Ska du vara cool hela livet ut, så är det inte bara att se cool ut. Det måste komma inifrån. Det måste komma inifrån. Det måste komma inifrån. Det måste komma inifrån. Tjejer, lyssna noga på det jag säger. Ska du vara cool hela livet ut, så är det inte bara att se cool ut. Kom igen. Coola killar och coola tjejer, lyssna noga på det jag säger. Ska du vara cool hela livet ut, så är det inte bara att se cool ut. Kom igen. Coola killar och coola tjejer, lyssna noga på det jag säger. Ska du vara cool hela livet ut, så är det inte bara att se cool ut. Det måste komma inifrån.